Åh, det är flera stycken här framme. Och han träffade mig. Du, de träffar mig jättemycket. En knockad. En träffad. No. Jag brukar hoppa där och sen gå till det. Ja, det funkar. En SMG. Är det att du har skrapat ihop den så länge? Ja. Jag har allt. Det är någon i mitt hus, ja. Så pass? Ja, det var det. Jag kommer. Och han har hunnit ha sköld också. Är han högt upp? Nej, jag är långt ner nu. Jag har lite smått och gott till det. En till. Är de mer här? Vill han dö eller? Han bara hoppade rätt in. Ja. Oh, minis. Oh, fancy. Tar du två utav dem? Jag ligger här inne. Kan jag väl göra. Men jag tar bara en. Jaha, okej då. Då blir det bra. Ja. Han och ta allt här. Nej, det gjorde han inte. Ja, han byggde sig upp dit direkt. Det är folk ute i Lotly. Springer helt öppet. Så pass. Ja, där ja. Knockad. Åh, bra. Åh, jag har 6 HP kvar. Och någon skjuter på mig med från Lotly. Han är HS-ad. Nej, så träffar han. Han är helt öppet nu. Sitter vid båten. Ja, du, jag har 6 HP. Han är jättelåg. Ja, han är... Nej, där. Går han med som har lägst HP i handen nu? Men kunde jag inte bygga där? Där dog de. Nice, boy. Göm dig i busken. Egentligen skulle jag gå upp ifrån huset och hoppa ner. Då får jag passa mer liv. Det har du helt rätt i. I'm suicidal. Suicidal. Så. Okej, jag hoppar istället för 6. Ja, då healade vi lite där, ja. Är det värt att gå ut och kolla vad de hade? Det är ju frågan. Jag vet inte, jag har ingenting jag kan bygga mig ut med. Va? De har något legendary inte där med. Om de har något i så är det ju värt att göra. Ja, lite så jag tänkte med. Alltså. Launchpad. En scar. Inget pil. Nej, inte vad jag hittade eller vad. Nu är det folk borta vid factory-delen igen. Där Ja. Vi var. Ja. Kommer de springa ut hit? Jag har minis där. Nice. Jag står mest och håller utkik var de tar vägen just nu. Ja. Ligger. Jag har ju launchpad om vi ska dra över. Det känns lite bättre att ta den faktiskt än att bygga över. Då gör vi det. Ligger något legendary här uppe med? Jag går mot tornet, det var en kista idag. Var något skoj?
en scar till. Okej. Vill du ha en extra? Kan vi ta en extra? Och mer bandage med, så du kan få en till. Härligt, hittar den scar upp nu också. Jag träffade igen, men han är aslångt bort. De kommer runt vid denna sidan, vid tornet. Träffade en av dem med. Tog du upp skagen eller? Nej. Nej, här behöver vi inte sitta om vi inte vill. Men slök till dig också. Ja. Yeah. Det var folk typ 300 nyss med. Ja, du ser det byggt där uppe. Ja, där borta. Och kan stå och titta här. En knockad. Härligt. Är de ens innanför? Vi är inte innanför. Jag är innanför. Inte jag. De bygger där fortfarande. De har tagit sådana här granaterna. Nu är han innanför. Han pushar. Greppad. HSR. Jag tror hans kompis har vägen åt oss. Knockad. Hans kompis är nog i stormen fortfarande. Ja, han är här. Bra, en till bakom. Jag ser det. Nej. Jag fick in den. Ohärligt. Här ligger Chug-Chug. Ja. Ta den och sen springer vi som tusan. Yes. Jag har 4 bandage. Kommer vi bli tvungna att släppa dem då? Ja du, det låg ju. Ja, du har full. Jag ser en lama med. Och en ballong. Ja. Vet du, jag skulle gärna vilja hila. Ja, men nu kommer ringen, vet du. Jag springer mot Anarchy. Ja, jag med. Jag bytte vinkel. Ja. Det kommer komma några berget, 150 typ. Ja, yes. De är där nu. Gå ut emot mig. Och han träffar. Jag kommer hoppa in här och fick hila. Det gör du rätt, jag håller koll på dem bara. Ja, så till honom pushar. Vi måste förmodligen springa rätt långt igen. Nej, det behöver vi inte. Ringen är fortfarande i Anarchy. Ja. Så det är en hel del baser här borta. Nu pinnar de på också. Ja. En är supertaggad. Ett skott till så är han knockad, tror jag. De kommer ta launchpad. Ja. Jag springer mot dem. Det är någon här inne med. Jag hörde han trappade. Nu kommer ringen. Hon är framför mig. Död. Nice. Någon nonsfärde precis framför också. Ja. Och en till launchpad lite längre bort. En knockad. Ja.
Och den personen hade sköld. Den är ju du behovet av. En till där. Härligt. Det ligger bandage här också. Jag hade gått på en sköld. Yes, please. Ligger bakom där. Tackar. Sen har jag även en slurp också. Har du mycket rockets? 14. Sen får vi löpa nu då. Åh, det är flera stycken här framme. Och han träffade mig. Du, de träffar mig jättemycket. En knockad. En träffad. En sköld. Träffad två gånger. En är till höger, tror jag. Nej, det tror jag inte. Nej, det var inte. Men det är en inne i basen där framme. Aj, aj, aj. Nice. Vilken vinst det. Ja. Det är gött. Boom diggity.